Kära vänner. Varje människa måste gå sin egen väg som individ. Människor måste därför tappa hoppet. Före det att de kommer att byta känslogrundande värderingar. Så ser verkligheten ut. Förödmjukelsen i det, det är vad som skall, eller skapar ödmjukheten. Vi har alla vår, vår egen last att bära, våra egna känslor att uppleva. Nu kommer ljusets tid, och nu kommer mycket att förändras. Vi skriver den 21 maj 2021. Och då, då <tog> är det dags för vis. Ja, det är ju lite speciellt det här får man nog tillstå idag. Det är inte exakt så små saker som händer och det är rätt så tätt. Det är rätt så tätt mellan de här perspektiven helt enkelt. Alla kan se. Alla kan se. Om de vill. Men det beror just på de här känslogrundande värderingarna. Det här med känslogrundande värderingar, det är det det beror på. Man vill inte riktigt ta till sig att man har varit så ända in i helvete. Ute och cyklat. Och ja. Många försöker ju förklara det här på ett sätt som att de inte förstår, kanske därför beter sig människor som de gör. Och det är ju naturligtvis så i en eller annan omfattning. Men det är också så att den snöda girigheten, den är vad den är. Så är det. Man vill gärna ha ett samhälle, men man vill sköta sig själv och skita i andra. Det är svenskt. Ja, ja, det här vet man om i omvärlden. Man vet om att den svenska folksjälen ser ut som den gör. Man vet om vad RFSL har sin grund. Man vet om vad rasideologin och rasbiologin har sin livmoder. Man vet om vad Stockholmsskolans nationalekonomi stjärnor kommer ifrån. Man vet om varifrån Nobelpriset eller ja, Riksbankens Nobelpris kommer. Man vet också om var jordens första centralbank uppfördes och man vet om vad stormaktstiden sprang ur för källa. Och så vidare. Man vet om Därför finns det en ganska lång planering för att komma till rätta med de här avarterna som vi nu lever i, i västlandet. Och eh, allt fler börjar konstatera att det är väl sådär med kanske svensk kultur och svensk historia. Och, ja, det är kort sagt är inte så mycket som eh, inte är lite moraliskt eljest, faktiskt. Och... Eh, ett gott humör gör ju det hela så mycket lättare faktiskt, för det är ju ändå vad det är. Det är ju ingenting som ändras. Så vi kan väl konstatera att eh, ni ska ha ett stort tack för det ni gör. Ett stort tack för att ni följer kanalen. Och vi har ju också konstaterat att eh, YouTube har ibland delade meningar med oss som bedriver den här folkbildningen hur det här egentligen ska gå till och man tar till lite olika skiftande metoder. Ni ska inte hänga upp er allt för mycket på statistiken på sidan om vi säger som så. Det, det är nog vad det är mera. Och eh, vi kan väl säga så här att jag under den gångna veckan har haft tre gånger så mycket aktivitet på min LinkedIn-profil av en eller annan anledning. Det syns inte till närmast vis något av det på YouTube-kanalen om vi säger som så. Men verkligheten är en gång vad den är och de som styr de här algoritmerna gör ju det av en anledning även om vi för all, an eller för all del har stor anledning att tro att det här är en del av folkbildningen, att det just sker vad som sker. Men därför Precis som när vi blev av med Facebookkonton och sådana här saker, så det är någon som har tänkt till här och den här planläggningen bakom det här, det har alltså pågått under en lång tid och den är, så att säga, ganska strategiskt förfinad i de här delarna, inte minst när det gäller Sverige, av förklarliga skäl. Då. Det är och förblir så att kärnan i den djupa staten, den finns i Sverige. Och det tror jag faktiskt att allt fler börjar förstå. Det här med att börja och, ja, så säga, peka finger åt ja, odefinierbara storheter som det ändå inte går att föra någon rättslig talan mot. Det blir lite av vad det är i ljuset av verkligheten. Det blir lite vad det är då. Det är tydligt om man tänker efter. Och Ifall man inte har förstått det så fick vi ju ett otal exempel på vad det innebär att hålla på med sånt i en rent praktisk mening när det gäller det amerikanska presidentvalet. Man kunde med lätthet slå bort de här grejerna. Och det är inte på så vis att de som väcker talan i de här frågorna i vid amerikanska domstolar, är så jävla obildade i rättssystemet så de, förstår, så de inte ens förstår sig på vilka grunder som måste föreligga för att det ska bli en möjlig process. Så är det naturligtvis inte. De klarar av att se sånt, alltså räkna ut sånt och förstå sånt. Allt som sker är planerat. Det är bara så. Så återigen, tack för bidrag på Swish och Patreon. Tack för att ni som sagt gör vad ni gör med kanalerna och att ni följer och diskuterar. Det är utvecklande för fler när ni hänger på i kommentatorsfält och så här. Det är där det breddas ordentligt. Det är viktigt att hålla den dialogen på horisontalplanet växande. Det är där det hela sker nu. Mitt mässande i de här delarna, det är ju inte så mycket kvar av det här på det viset. Det som kommer sen, det är ju så att säga när vi ska förklaras hur det här har sett ut och i enlighet med ungefär de här föreläsningar och så vidare som vi är väldigt tacksamma för att ni delar då. Och som sagt, tack för att ni som sagt går på Swish och Patreon, fördjupar er på karlnorberg.se och ja, följer telegramtjänsten och delar de här föreläsningarna. Det är ju där någonstans vi har själva grejen med att vi sprider det här på bredden. Att en blir två blir fyra, blir åtta, blir 1632 och så vidare. Det är där det här sitter. Det visste man om från början att Sverige befann sig i den psykosociala situation, eller så att säga den psykosociala misär som vi befinner oss i. Och eh, som sagt, det är många som tycker mycket om ägande och allt vad det är. Och eh, ja, det har aldrig funnits ett bättre tillfälle faktiskt för en befolkning att när den här självbildsrevisionen kommer nu, så ja, att faktiskt göra om och göra rätt i det här. Och återigen då, fall inte i fällan med ismerna. Det är alltså inte så att de här ismerna har sprungit upp ur någon naturlig grund så, eller källa. Så är det ju inte utan vi kan ju kallt konstatera att när det gäller då, ja vilken vi vill då, om vi tar då sionismen eller sådär så, ja det är ju Herzl då, så vitt det är känt då i alla fall så, ja man hade väl samröre då med Cecil Rhodes och Cecil Rhodes han höll ju till i Sydafrika då i den regionen och det som vart Rhodesia sen, så Rhodes Rhodesia. Och ja, där var även Gandhi till exempel och Gandhi, han kom från Indien och vem som ja, startade de indiska kom kommunistpartierna, det var någon som hette Palme och ja, Palme satt väl ihop då med någon på den tiden då i någon form av sällskap i något form av hus och huset alltså och så vidare och så vidare. Men det här är liksom ett det var samma gamla vanliga kluster. Och som sagt, det är bra om ni ber era vänner och bekanta att titta på de här föreläsningarna. Det är faktiskt bra att känna till. Och naturligtvis så kan det ju bli lite luftigt och fladdrigt. Men nu när ni så att säga har kommit så långt på vägen så kan ju ni hjälpa till med förklaringar i de här sammanhangen. Och det är som sagt, det finns sökmotorer på nätet och det går alldeles utmärkt att använda dem. Och på tal om nätet så vill jag återigen slå ett slag för det här med att det är trots allt enklast att använda de öppna kanaler som finns, de vanliga. De här lockbetena, med TOR-kryptering och de här grejerna, det är som sagt konstruktioner av underrättstjänsterna för att dra till sig dem. Det är som en flugmagnet alltså. Varenda människa som hade något att dölja sökte sig genast dit liksom. Man tog sig ju för pannan liksom. Det, det var ju, vad konstigt. Eller hur? Och de, de, de kan inte, alltså, om man läser en sån här bok av Wilhelm Agrell, då, vem kan man lita på eller så där, då kan man ju konstatera då när det gäller underrättelsetjänsten av de här eller krypto, kryptobrytningarna så, så ja, kryptologin är vad den är, alltså de är inte så jävla hjärndöda de här människorna. Och, alltså, man, man, har man inte grunderna klart för sig så är det ju liksom lite, kan det vara lite svårt helt enkelt. Och, och få rätt utgångsläge på betraktelsen, så kan vi väl säga. Det är ju så givet att det är underrättelsetjänster som har varit, ligger bakom de här grejerna. Och Med kryptograf och det är som inte... Redan stavningen borde ju få folk att ana liksom att det här med kryptovaluta liksom, men då, alltså är det inte... Ja, och mycket riktigt, kolla upp kryptograf i de här sammanhangen, så ser ni. Det finns där, hela tiden. Alltid, alltid, alltid. Och för att komma till rätta med det här så är man tvungen då att så att säga korrumpera budbärare åt andra hållet då. Det vill säga förse, förse då olika budbärieri-firmer eller budfirmer med, ja, ska säga, vassa halsband då med taggarna inåt. Även i vårat fall då naturligtvis alltid omnämnt stackel då. Ja, och det är förbjudet i Sverige för folk kanske skulle göra associationen. Men i alla fall, bortsett från det. Så till exempel Omni, hon, höll jag på att säga, det är hon ingen om, hon, men eh, ja, utgivaren Omni, kan vi väl kalla det för. De är ju med i det här folkbildningsprojektet och får ju tvungna att skriva dumheter hela tiden som inte alls så säga, gagnar den sak som de tidigare har. Sådär, gynnat med sin opinionsbildning. Det är uppenbart att man har ett skifte där, någonstans, ett polskifte. Och ja, regeringen vill göra det lättare att registrera biometri, alltså lättare att eh, skapa det totalitära övervakningssamhället då, med andra ord. Och det är ju naturligtvis den moraliska förebilden Danberg som får klä i bildsättningen för det. Och Vad ska vi säga? Man ska samla in och registrera DNA och så, vidare och, så vidare och så vidare. Det börjar bli så uppenbart att det borde kunna väcka döda. Men återigen, om vi går tillbaka till det vi började med. Folk vill inte gärna erkänna att precis allting de har trott och vad de har uttryckt sig om är så in i helvete på det intellektuella Helleberget så det saknar motstycke. Det är bara så. Och därför så går det lite trögt. Det måste bli extra uppenbart. Det måste bli väldigt, väldigt klart. Det kan inte finnas några halmstrån att klamra sig fast vid. Folk måste tvingas till att släppa de här föreställningarna. Det kommer inte att hjälpa att rösta. Det är bara så. Det här systemet är korrumperat. Valsystemet är korrumperat. Helt säkert. Och man kan säga att även om man skulle få lycka att bryta den viljan så är det fortfarande så att de här globalisterna, de är så oändligt mycket starkare än vad en politiker är. Att det är helt meningslöst i alla fall. Den här underrättelsetjänstapparaten och de här medierna i kombination dödar vilken politiker som helst, trovärdighetsmässigt, på nolltid. På nolltid. Det är bara så. Och eh, ja, vi har en hel del att se fram emot under den kommande tiden, minst sagt. Och Jag tror att många kommer att tycka det här är jobbigt. Och det är väl med all rätt då, om man så att säga har satsat på fel häst som känslogrundade värderingar. Det är ju bara så. Naturligtvis, för att göra det här lite lustigt, så händer ju massa saker för att måla upp den här bilden, det handlar om optiken, hela tiden måla upp bilden alltså, det handlar om optiken, hur det här ser ut, att göra det tydligt, låta människor dra slutsatser, tänka till, vad betyder det där, vad höll den där på med, var har den där någonstans och så vidare och så vidare. Och sen handlar det om de här parallella perspektiven och sen gäller det att göra en korstabulering hela tiden och se mönstret i hur har det här utvecklats egentligen? Vad kan ha varit syftet bakom det ena eller det andra? Och det är naturligtvis när den här gamla fina Göteborgsbåten då, som i och för sig är ganska tjusig sådär, det är den väl som maritim företeelse, men när det gäller den verksamhet som det där fartyget bedrev så ska vi nog inte kanske se det som en fjäder i hatten direkt i eller ur ett omvärldsperspektiv. Det är ju inte så att Kina tycker att det var jättebra att vara koloniserat och kol kolonialiserat. Det var kanske inte sådär jättefint. Det hörs ju ganska tydliga röster om den synen i alla fall den åsikten. Och när den här båten då, Göteborgsbåten då, som är, vi drog en analogi med det här att det heter ju Gothenburg och, och ja, det är ju Lilla London till och med också heter det. Och så vidare. Det finns en rad olika analogier i det här. Och När den åker till London då så kan man ju kanske ja, säga att det säger en massa saker mer än vad bara bilden visar och vad liksom orden var. Och ja, det hölls på. Det handlar om narkotika. Det gör det idag också. Det handlar om smuggling. Det handlar om att dominera strategiska flöden. Det har alltid varit samma sak. Det moderna kriget ser lite annorlunda ut. Men det handlar också om flöden. Fast nu handlar det mer om informationsflöden. än vad det gjorde då. Då det var det mera varuflöden. Sådär. Och ja. Vi kan väl se tiden an. Och se om den här båten kommer tillbaka i ljuset av verkligheten. Det gör den. Och... Jag vet inte, det är typiskt, varför har just Sverige byggt en sån? Det kan man ju fråga sig. Det kan man ju fråga sig. Och det finns väl en anledning sådär. Och eh, ja, Investor är en central spelare i de här sammanhangen. Det har alla förstått i det här landet. Det har inte riktigt lika stor procentandel förstått utomlands, givetvis av naturliga skäl. Och Ja, de är redo för börsras och smällare. Ska vi utnyttja det? Säger då Investors chef då här, eller verkställande direktör. Och det är ju lite eh, speciellt kan man väl säga. Vi vågar nog påstå att eh, Investors tid så att säga på jorden. Så blir det ju kanske naturligtvis inte, för det blir ju någon form av annorlunda avveckling i det här sammanhanget mot vad tidigare har varit i, i några som helst sammanhang. Det här handlar om att byta en makt, bryta en maktstruktur, på ett, göra det på ett sätt så att den inte återuppstår. Det som borde ha skett alltså efter andra världskriget, men som inte skedde på grund av vad som hände i Washington under de här Safe Haven förhandlingarna och där de här tillgångarna i Investor var frysta och Investors representanter Wallenberg där var svartlistade. Det som inte händer då måste hända nu, annars kommer det här att upprepa sig. Det här har inte om världen råd med den här gången. Och ja, det hade de egentligen inte då heller, men då det, fanns det för mycket ja, enskild nytta som skulle gå förlorad och därför valde man som man gjorde. Och man kan säga att man kan tycka vad man vill om Josef Stalin, men den dealen han gjorde där, den var ingen vidare. I övrigt så när det gäller Josef Stalin så ska vi nog vara lite försiktiga med Alltså, så säga, hur man bedömer honom, för man får tänka på vem det är som har skickat informationen då, eller förmedlat informationen om det här då. Alltså. Men när det gäller den delen, då är det inte så många som säger någonting alls. Och det kan man väl säga, och han fick ju trots allt, så vitt det är känt, Storholmen, Villa Kassman och så vidare. Det rimmar ju inte så här riktigt jättebra det här alltså om man är återhållsam i uttrycket. Kanske inte rimmar alls. Rent ut sagt, det är rent ut sagt motsägelsefullt. Mm. Men det är som det är och det kommer bli rätsida på det också. Det är naturligtvis därför inte heller någon slump att det här med kasman dyker upp som det gör. Och det är samma gemensamma nämnare återkommande och det gäller globalt. Det gäller överallt på jorden där det finns nytta att tillgodogöra sig för enskilda vinstmaximeringsintressen. Så är det också. Det har ju varit själva motivet bakom hela det modus operandi som bygger på att verka utan att synas. Ja, och vi har en massa saker naturligtvis som påverkas av det här här i Sverige. och ja. Man är väldigt glad för Investor säger man då i medierna och eh, i själva verket så är det väl inte riktigt så det ser ut just nu. De flesta som håller den här fanan nu eller sitter som galjonsfigurer tycker nog att det här börjar bli rätt obehagligt. Man vet ju inte i vilken omfattning som omvärlden så att säga, tänker sanera det här. Och hur mycket kopplingar finns det? Vem har medverkat till vad? Vilka skeenden? Uppenbart till exempel Maud Olofsson sitter väl kanske som hon sitter till. För, för det är trots allt, hon har till och med den här Jennifer Granholm på tapeten och det är naturligtvis inte heller någon tillfällighet. Lika lite tillfällighet som att Joe Biden fick fuska till sig vinsten. Och att det här gick ut på att exponera den djupa statens förehavande för hela världen. Och sen ska det här i sin tur slå in i respektive land på det sätt som sig bör för att människor ska förstå vilken verklighet de egentligen har levat i och för att de ska släppa sina egna känslogrundade värderingar. De ska känna sig förödmjukade för att de har varit dumma. Och De ska bli mer aktsamma och inte bara tänka på sig själva. För då hamnar vi där vi har hamnat igen. Och det är som sagt att i givna förutsättningar uppreta, upprepa ett beteende. Det är definitionen på. Not so very bright alltså. Ja, vi har Biden som kör bil och med en Codriver med ratt, det är ju lite sådär kanske också. Och det är ju naturligtvis fake inform falsk information säger oberoende faktagranskare. Och de här oberoende faktagranskarna är ju lite svenska. Sådär alltså. Och ja... De nappar ju på lite allt möjligt och man kan ju säga så här, det där nappandet som de håller på med nu, det beskriver ju inte till någon liten del vad egentligen det som har för sig gått tidigare. Men att det nu är så, så här flagrant, övertydligt. Det finns ju en tanke bakom det alltså. Och det ska man inte glömma bort alltså. Det nej. nej, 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 nej. Alltså någon har tänkt och planerat i detalj i de här sammanhangen. Det är, det är inget annat. Ingenting annat, så det tas inga chanser i det här. Det här är stora insatser som står på spel nu. Och det måste ske i takt. Det måste ske med en precision i sekvenserna, relativt andra perspektiv, för att det här ska bli som det ska bli totalt. Det går inte att ta bort den djupa staten i Kina, med mindre än att den djupa staten i USA är hanterad i tillräcklig omfattning. Det finns inte en chans. Och Detsamma gäller naturligtvis när USA har varit den verkställande vita handen. Alltså, den är i pannan på orkena, och har alltså en enorm massa muskler. Via det militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet. Som är så att säga, också en del av den här globala hegemonin minsan minsan. Det här måste ske koordinerat. Och överallt där man har satt sina lortiga tassar i kakburken, ja, då har man sedan med en ganska stor frenesi korrumperat, eller man har infiltrerat och korrumperat strukturer och organisationer för att det här tillståndet ska bestå och utvecklas. Men nu finns vi vid vägs ände och det beror alltså på ekonomin. Och ekonomin i sin tur, den är beroende av betalningsmedlet. Och även av betalningsinfrastrukturen. Och det blir ju lite pinsamt tydligt då för den djupa staten att så att säga betalningsmedlet i sig är skuldmättat eftersom betalningsmedlet i sig består av enskilt kontrollerat räntebelastad skuld. Så, Och den organiska eller den realekonomiska tillväxten klarar inte av att möta tillväxten från den totala räntekostnaden. Och det innebär ju att det börjar sugas in pengar från <coughs> realekonomin in, in ursäkta, i, ursäkta, den finansiella delen av ekonomin där då det helt plötsligt uppträder någonting som kan kallas för finansiell tillgångsprisinflation eller ja, boprisinflation då och de här begreppen har ju när jag, när, jag, när, jag, när jag började med de här typerna av begrepp, då, då fick jag ju på skallen då, man fick inte säga valuta finansiellt, för då skulle man kunna få, det, fick, det var helt otroligt, det fick man inte skriva, valutan eller något annat, sådär, det var inte vi blandade blanda, inte dra ihop två ord på det där sättet. Det var, och det var påfallande ofta så det var politiker då, på den tiden var de mera aktiva på nätet, så eller var med i diskussioner. Och de var arga som fan på det där sättet, man drog ihop ord. liksom. Och ja, för länge, länge, länge sedan så var sossarnas valblock 2006. Då, då sa de det rakt ut, liksom, ni ska inte gå i diskussion. Då skrev de det på sidan till och med, de stängde valbanken sen. Ja, ni ska inte gå med i de där diskussionerna med honom. Han, tänker på, han visar bara vad du håller på med. Alltså. Så gå inte på hans ja, ordlekar. Liksom. Ja, men hur som helst, man tar då, ja, valutafinansiell, det var ju jätteförbjudet. Och, ja, man säger finansiella tillgångspriser, då, det, det var inte, inte heller bra. Liksom. Och, ja, stagflation var ju hopplöst, det fick man inte heller säga. Och det får man ju faktiskt inte säga fortfarande heller riktigt. I utländska medier, eller i de sammanhang, där finns det här, men det får man inte säga i Sverige, för då, då blir det lite för tydligt vad det här, skuldmättnad, det, är det är betalningsmedlet skuldmättat alltså. Ja, då kommer ju folk fatta direkt, vad det är ett pris på det där, eller vad då, liksom, är det pris på pengar, för de ska finnas? Ja, men det är ju Riksbanken som gör pengarna, tror de, eller säger de då? ja, inte riktigt kanske. Då börjar de göra små kopplingar här och då har de börjat röra på sig. Och Just det här är känsligt då när det gäller ekonomin då. Därför att i, i det här landet så har man fått en psykosocial formatering. Som är vad den är naturligtvis. Absolut. Ja, och, och, och Sen kan man ju säga att det är klandervärt. Men ändå att man har gått på det, och det. Men det har de flesta av oss gjort alltså. De flesta av oss har gillat pengar mycket. På det viset. Så är det ju. Men, men det är liksom det är en förklaring. Det är inte på något sätt någon moralisk ursäkt. Nu står vi uppenbarligen där vi står. Och det beror förbanne mig inte på att någon av oss har gjort en tillräckligt stor insats för att förklara hur verkligheten ser ut och fungerar för tillräckligt många. Så är det ju inte, för då hade vi inte varit där. Vi är där vi är av en anledning. Och vi har oss själva att skylla. Så enkelt. Era. Ja, vi konstaterar väl i alla fall att flera gripna efter tillslag mot stort bedrägerinätverk då och eh, ja, vad ska vi säga, det handlar om bitcoin och eh, när underrättelsetjänsterna finns bakom det här, vi har sagt det många gånger. Det är klart att det här systemet skapas ju av någon och det går inte bara liksom att valsa runt inne. Jag försökte från början tänka att det här blir inte så svårt att, att ta ner det där. Alltså, det händer ingenting utan telekominfrastrukturen och, och argumentet kom ju ganska snart. Ja, men då funkar ju inte de andra systemen heller. Jo, men är du säker på att de här, de här trans, transmissionsfunktionerna, då, alltså, om man kallar det för växlar, då, i, i de här sammanhangen inte klarar av att urskilja? Det måste ju uppenbarligen vara så att efter de måste ju veta, liksom nodpunkter och sådär, det tar ju de reda på ganska snabbt då. Och, och de kommer ju se hur de här betalningsströmmarna går, liksom, det, så är det nog. så jag säger. De, Det kan inte vara så där skitsvårt att de kanalisera det här och så ser man då, nej, men då stoppar vi där, liksom vi stänger av, ungefär som man stänger av någon från enskilt, från ja, Facebook eller vad som helst. Så där. Det klarar faktiskt telebolagen av att göra. Ja, den som kontrollerar telekominfrastrukturen klarar det av det. Och den du, dessutom som kontrollerar kablarna i kombination med det är ju samma part. Så det, ja, även om det står inte Telia på just dem. Då, men, och, och nu gör det ju inte det heller längre. Nu är det ju en AP-fond som har hand om kablarna. Sådär, och, då är ju halva den frågan löst. Det kan jag tänka mig förtjusningen hos AP-fonderna när de förklarar för sig att vad de skulle göra och att det fanns liksom ingenting att diskutera om den saken överhuvudtaget. Det var liksom inte upp till dem att bestämma det. Och de här jävla lö lössiga AP-fonderna, det är jävla kiv och föreställningar rakt igenom. Det har använts för kursmanipulation i en, till en omfattning som folk inte kan föreställa sig. Det har varit en och annan fondkommissionsfirma som har fått hjälp av AP-fonder att göra lite olika varianter i de här sammanhangen. Det är helt säkert. Och för att det här inte ska uppdagas så är alltså tillsynsmyndigheten bestyckad som den är med den typen av moralisk kaliber som krävs för att det här ska kunna fortgå ostört under lång tid. Det är ju naturligtvis, det handlar om det svenska rättssystemet i grund och botten där. Det är bara så. Och de här lustigheterna som kommer nu, mys efter annat eller dag efter dag om man så vill, det är ju vad det är i ljuset av det här såklart. Det är ju inget annat. och alltså, om, man, om man då kan plocka ner allt det här i sådana här små delar som ändå gripar, det finns personer, det finns organisationer, det finns strukturer, det finns funktioner och så vidare. Finns det någon anledning att hålla på och om de här ismerna och stigmatiseringsbegreppen överhuvudtaget? Alltså, vad kan möjligen vara syftet med att dra till sånt i det här läget. Okej, okay, jag, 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 jag ska ge faktiskt de här satanisterna en... Det finns kanske en liten poäng i det här, men den har de aldrig kommit på själva. Så det, det är liksom, och den är absolut inte den de anför. Så det, det är ju så här också, man kan ju säga så här, vi säger att vi behöver 20 procent då. För att vända det här ordentligt och snabbt. Eller då vänder det ju, men alltså, hur snäv giren blir på den här jätte fartyget och det är en annan sak. Men vi behöver 20 procent. Och eh, ja, det är så snabbt vi kan vända då. Men de har 80 då? Det går ju att stöka lite med dem sådär. Om, man, om de här som inte vill släppa sina i värderingen, De vill fan tro att bara vi röstar på SD liksom. Så kommer Jimpan bara kliva in på Arsenalsgatan 8 bara och vröla i trappuppgången liksom. Ja, I'm in charge liksom. Och de andra ställer upp sig på två ledlinjer på nu utanför där. Ja, på torget. Ja, visst. Nej, det Men hur ska man förhindra det här då? Egentligen? Det finns ju ganska stor del som är religiösa i dem. där. Och det finns ju ingenting som religiösa människor uppskattar mer. Än en motpol. <laughs> som man kan ena sig mot. Ja, men vad fan liksom. Då så. Där har vi det, satanismen. Visst, såklart, så är det ju. Den fyller sin roll i det, men det är ju då i så fall för, så att säga, att man använder det nu. Och där kan vi se då på de här, liksom, ja, som Lin Wood och de här håller på med. Och, och det är ju inte så att religion saknar betydelse i USA. Och Allra minst i de här fattiga och ja, så säga, lågutbildade områdena i, så på landet. Och Den här mängden människor, den måste man ju faktiskt få med på båten. Och Då är det väl lätt hänt kanske att de tar då, vad ja, ska vi säga, ett litet fulgrepp i det här. Och Då blir det Gud va? i den enda. Och så blir det satanism som motpol i det. Och Det är liksom inte någon risk ens att människor på den nivån som har den analytiska kapacitet som de här människorna har, är inte klara av att räkna ut det här som jag sitter och rabblar upp här. Det, det finns inte. Och om inte så, så har de säkert strateger. Eller en hel stab med strateger som åtminstone kunde räkna ut det till delar och sen borde de rimligtvis kunna resonera sig fram i den riktningen vidare. Och om inte det ens skulle hjälpa, så har de faktiskt datorer numera för, sånt här, för sådana resonemang. Hur ska opinionsbildningen läggas upp strategiskt för att nå önskad effekt i givna sekvenser över vidare perspektiv. Det är liksom själva prylen. Så visst, satanismen fyller sin roll men det är inte på det sättet som folk... Nej, nej, det är det inte. Sen är de här avarterna till beteenden som kan iakttas, som oftast då tillmäts den här satanismen då. Det är ju, ja, som sagt, i de här, i grund och botten, finns det en sak som gäller. Det är individen. Och hos individen finns det någon självbild som är, skapar en självkänsla som är fullkomligt otillräcklig. Ja, det krävs yttre bekräftelser och där börjar det. Den här yttre bekräftelsen, är ju så säga, det så behovet, det är självföraktet för o, upp, den upplevda otillräckligheten. då Och det här är ju någonting som Ja, det går ju att slå mynt av. De här människorna går ju att locka vidare ut på excessstigen långt utöver vad som är socialt eller psykosocialt acceptabelt i samhället för det skulle inte funka att alla höll på så där öppet hela tiden. Det går ju inte, då skulle alla de här idéerna med ja, vinstmaximering och banker och allt sådär det skulle inte fungera. Det här måste hållas på en lite anständig nivå ändå för att kunna fortleva. Men som sagt, nu är det slut på det här därför systemet är skuldmättat. Det går inte längre. Och det är även ur de här perspektiven man måste resonera, vad ska komma sen? i de här sammanhangen och då kommer vi in på den här potatisen med ägandet och det är ju liksom en Ja, det är någonting som vi återkommande tjatar om och vi kommer fortsätta med det och framförallt efter att tillräckligt många har tappat sina känslogrundade värderingar och så ser hamnat på snedden med sig själva då kan man säga och blivit förödmjukade i sina egna ögon och blivit något ödmjuka då är det dags att prata om vad som vi kanske borde ha då istället och hur faktiskt en möjlig väg dit kan se ut. Och Därför blir man ju också då i, ja, vad ska vi säga, i alltid och hur länge som helst har det varit Man blir ju lite irriterad nästan över alla de här som vill ha lösningar. Men egentligen inte tycks förstå någonting av någonting. De vill bara ha en lösning och sen vill de leva vidare som det har varit. Att vi har levt som vi har gjort, det är inte det som har fört oss hit, dit vi är, tycker de. Nej, för de har ju bara gjort rätt. Ja, det är ju det som är problemet, att de tror det. De har inte gjort rätt. Och de måste fatta att de inte har gjort rätt. Det är liksom inte ja, det primära i livet att liksom åka sportbil och, och nattklubbar och, och sådana här grejer. Det är inte det. Och ju större husgäst, desto bättre. Eller fler bilar och allt vad det är. Här. Det är inte det primära för människan på jorden. Det är banalt skit som leder dit det leder varken mer eller mindre. Och den som inte tror på mig kan ju faktiskt pröva. Och det finns många exempel på det som har prövat, att på att säga. Men den gatan leder till samma mål hela tiden för alla. Det är så det är. Ja, däremot kan man säga så här, de här människorna som accepterar att vara sådana här dollarmiljardär marionetter, det måste vara en speciell, så att säga, Ja, psykosocial konstitution på dem. Det, det måste man säga. Alltså där har, de har nog en moralisk prestanda som är anmärkningsvärd, tror jag. Faktiskt, det där kan man inte gå med på hur som helst. Däremot så är det inte alla av dem som spelar det spel som de ser ut att spela. Det är alldeles uppenbart. Det är alldeles, alldeles uppenbart till och med. Och naturligtvis är det på så vis också att man från så att säga, de som mot, den sida som motverkar den djupa staten har förstått det här också. Och då är det väl så att man får försöka infiltrera från andra hållet då. Och kor, eller korrumpera från andra hållet då. Eller infiltrera och korrumpera och spela ett spel som, ja, ligger de, när de andra tror att de har kontroll över den här individen så får det så att säga, ske ett stegvis ett alltså ja, skeende här nu och, och så att säga smyga in den djupa staten i en situation där man inte längre har handlingsfrihet. Det här måste naturligtvis ske parallellt med att det sker en massa andra saker ur en massa olika andra perspektiv. Och det i sin tur måste mätas i sekvenserna mot varandra hela tiden så här. Och det är ju vad som har hänt. Eller som man säger, eller sa förut i en olycka kommer sällan ensam eller tur är när omständigheter kommer till förberedelse, vilket är det omvända. Ja, det vill säga att man har förberett sig och så råkar det bara bli så, en händelse. Ja, samhället skulle se det som en infrastrukturell angelägenhet kanske, när eh, Telia är nära att sälja sina master då, telemaster. Och eh, det kan ju vara en bra grej, faktiskt. Man kan ha massa synpunkter på det här naturligtvis med, man sålde det här en gång, Telia till, till folket som redan ägde det då. Och, och så vidare. Och Rosengren där, han har ju i något försök, försökt göra någon, Ja, jag vet inte, opinionsbildningsmässig avbön då på något vis. Eller. Det är svårt att säga liksom egentligen vad, vad det där syftet till. Det enda det gör egentligen det är att göra folk uppmärksamma på att det där är faktiskt helt åt helvete. Och det kan man väl säga så här, det, kan han ha gjort frivilligt det kan han ha gjort ofrivilligt eller han kan ha gjort det stacklad eller inte. Det vet vi inte riktigt sådär men hur som helst det här går ju vidare. Det förstår nästan alla människor i ett samhälle att kommunikation är en given förutsättning för att samhället ska kunna bestå och utvecklas. Det kan man ju nästan räkna ut. Man hör nästan det på ordet. Sådär. Faktiskt. Och då är det ju naturligtvis en fråga om vem ska sitta och kontrollera det här då? Ska ett enskilt nyttomaximeringsintresse göra det? Ja, Blir det bra? Det är ingen risk att den där kommer att köra små tullar? Nej, det är ingen risk. De har de aldrig gjort för. Inte sedan i kompaniernas dagar. Och Det pågår inte fortfarande. Nej. nej, nej. Då så. Vi vet därmed att det här är lugnt. Privatisera allt så blir det jättebra. Faktiskt. Och då, Sen orkar jag inte höra på det här med kommunismen. och när vi pratar om de här ismerna. Hela tiden och varken Marx eller Wallenberg pratade om vad pengar var. De pratade bara om vad pengar gör. Inte vad det innebär att betalningsmedel utgörs av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Det var liksom inte grejen av någon anledning om vi säger som så. Och eh, det är känt för många människor idag att ja, den bästa oppositionen är den man kontrollerar själv och eh, tänker sig. De tycks ha kommit på det, ja, inte bara nyss utan kanske eventuellt lite tidigare också då. Lite bara. Ja, ja. I Norrland har vi ett Indien, det vet vi ju. Och eh, Västernorrland har Sveriges näst fetaste befolkning. Och på samma gång har man rikets näst högsta dödstal med covid-19. Fantastiskt! Ja. Länets smittskyddsläkare utesluter inte att det kan finnas ett samband, men än så länge har frågan inte studerats närmare. Vi kan inte föreställa oss varför de studierna utblivit. Det här handlar ju om covid och då behöver vi inte... Eller hur skulle det se ut? Hur skulle det se ut? Ja, och... Eh, mm. Det är inte omöjligt att det kan ha haft betydelse, skriver man. Och det får man väl se som en liten glidning då mot tidigare. Det hade ju inte gått att skriva sådär för tre veckor sedan. Och ja, vad ska man säger man börjar verklighetsanpassa sig och det gör man inte frivilligt i det här. Det finns ingen möjlighet. Alltså, det finns, alltså, Även om man gör det här stegvis nu, Ja, så kommer ju ändå folk kommer ju säga, nu har vi stängt ner det här, titta vad som händer med ekonomin. Det är inte läge för dem att stå och säga, nej men det var skuldmättat så det rasande då. Det, det kommer de inte att säga, det förstår alla då. Ja, men, Och eftersom de inte kommer säga det, ja, då kommer de ju också få skulden för det här. Det är också helt givet. Helt givet är det faktiskt. De kommer att få bära hundhuvudet för den här opinionsbildningskampanjen som de har bedrivit. För de kan inte beröra den monetärmekaniska grunden till varför det här händer. För då blir det etter värre. Vad i helvete har ni inte sagt något? Och hur länge har det varit så då? ja jag vet inte. En stund kanske eller nej jag har ingen aning faktiskt. Jag vet inte. Det var när jag kom. Så jag har ingen aning. Men det har varit så 31 liksom. Sådär. Ja. Då bildades bis eller slutligen i alla fall då. Och, och sen har skuldmyntfoten varit där då. då. mm och Sköna dollarns kyskets välte har vi fått av Rose välte, sjön Karl då. Ja, där man inte fick blanda investmentbanker och vanlig bankverksamhet med in och utlåning från människor. Av det skälet att det här inte skulle dra iväg och den finansiella sektorn skulle börja käka upp den reala delen. På så vis. Och på den tiden fanns ingen sån. Ja, så att säga, elasticitet är ju ett populärt ekonomiskt begrepp. Men det fanns ingen sån elasticitet i det här. Det här hade ju tagit ett jävla snabbt slut alltså. Så det där måste man försöka undvika. Sen tog ju naturligtvis Bill Clinton ja, sedmera bort de här grejerna då. Men då var det andra en sån panik att då, då måste man göra vad som helst i de här sammanhangen. Och Bill Clinton, han gjorde ju vad som helst också, så vi ska kanske inte klandra honom så in i helvete för den saken. Eh, ja, Han gjorde ju vad han gjorde naturligtvis, men jag tror inte det där, ja, varför han tog bort det, det kan ju kanske vara för att någon rådde honom till det. Vem vet? Jaha, och eh, vi har naturligtvis Joe Biden och eh, vi har ju snackat en del om Israel. Det ska hända något med Israel, det ska hända något med NATO, det ska hända något med EU. Vi har sagt det och vi är fortfarande ensamma om att ha sagt det. Det är märkligt att inte fler säger det. Det beror på att vi är helt galna och inte fattar någonting. Eller också beror det på något annat. Ja, och den här nuvarande formen på Israels form och tappning, den börjar vi ju se lite sådär. Den börjar ju se lite sådär ut helt enkelt. Och, Ja, vi håller grundstumt i vad vi har sagt. Vi står för det. Ja, skulle vi få fel i någon mening så det är, må vara. Det kommer ändå bara bli en nyansskillnad så det kommer inte se ut som det gör. Det är helt säkert. Och ja, häromdagen då så säger då att Biden, säger man då från svenska medier då eller Expressen, att Biden sitter i en rävsax. Kommer han att agera? Och klockan tickar för Israel. Även med USAs gröna ljus. Och ja, man får ta Benjamin Netanyahu på ord i de här sammanhangen. I Israel har det har aldrig varit demokrati. Det är i svenska, från svenska mediers håll så är det Mellanösterns enda demokrati. Men vem vet, de kanske jämför med Sverige och då, ja, då är det möjligt att det är mer demokratiskt än Sverige i alla fall. Även om det är totalt odemokratiskt. Och det behöver inte vara så dåligt som det är här i de meningarna. Men ja, Biden sitter i rävsax, säger man så här. Men det kommer att visa sig här efter något dygn här eller idag då, att det här löser upp sig. Men det löser ju upp sig på ett otroligt snyggt sätt alltså. Och ja, Biden, han gör precis vad man kan tänka sig att han ska göra då i det. Men det kommer vi till lite senare i det här myset. Jaha, och då har vi någonting angående det här. Där ETC lägger sig i då och ja, det är ju lite speciellt, man talar om hur pengar skapas och så. Men det här med räntan som följer med de här pengarna för dess existens. Det är ju ingenting som man tar upp sådär. Utan det är återigen det här, det är någon form av stegvis glidning. Det går inte att ta i för stora steg. Det här är inget frivilligt. Det är inte som den här jävla traljöken till professor i statsvetenskap inte har fattat den här saken. Såklart inte. Det kan man fatta hur lätt som helst om man sätter sig och tänker en stund. Och i alla fall kan många göra det. Och att han då, som uppenbarligen har tänkt på de här sakerna och inte har berott liksom hajat att räntan kanske spelar någon roll i de här sammanhangen. Det är ju, är ju liksom det som är, hur kommer det sig annars att bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåerna och kredittiderna är historiskt långa och man är beredd att ta en allt sämre kreditvärdighet för att hålla likviditetsflödet igång? Hur kommer det sig annars? Vad är förklaringen? Ja, och då kan det ju naturligtvis komma någon sån här lättsvulstig ekonomisk modell då som svar. Men den kan man säga så här, den är konstruerad just för att vara en svulstig ekonomisk modell. Den är inte där för att förklara hur det här ser ut. För på korta, raka, enkla frågor, är det så här eller inte så här? Bildas det en kostnad, skapas en kostnad samtidigt som pengarna skapas i form av räntan? Var ska pengarna till den kostnaden komma ifrån? Vilka pengar eller vilken likviditet ska bestrida den kostnaden? Var ska de komma ifrån? Ja. Alltså 100 kronor med 10 procents ränta skapar en återbetalningsskyldighet på 110 kronor. Om det gäller då till exempel, en årlig ränta där. Så är det. Ja, men den här sagan är död nu intellektuellt stendöd och jag har redan pratat mer om det än vad jag har lust med. Men hur som helst, när ETC säger då att så skadlig är Riksbankens mytologi om hur det här går till. och Det som avses då, det är ju att Riksbanken är precis som Åsa-Nisse säger, för han ljuger ju inte, det gör de aldrig, de säger bara inte allt, och, eller säger det omskrivet på ett sätt som går att tolka på flera sätt. Och börjar folk på ett ställe så vet man att då har de sina känslogrunder och värderingar i en riktning. Då fortsätter man att bygga på där helt enkelt. Och ja, den här ekonomiska mytologin alltså. Det är ju dags att folk fattar vad pengar är. Och eh, det är många som tycker det är tråkigt och de vill ju bara gå till jobbet så det spelar ingen roll. Det här kommer tillbaka och biter dem i arslet helt säkert. Men De måste anstränga sig. De måste, ju mindre man begriper av det här, desto jävligare kommer man få det. Ju mer vilsen kommer man känna sig, eller kommer människor känna sig. De kommer inte förstå vad som händer. Och vad de tycker, det verkar ju inte ens ha bäring på någonting som någon annan tycker. Alltså, det blir katastrof alltså, i det här. Det blir katastrof. Och därför är det extremt viktigt att vi tillsammans gör den insats vi gör. Vi är den enda Bastionen av ljus i det här sammanhanget i det här landet på det viset. Det finns inga andra som pratar, ingen adresserar vem som, vilka intressen som ligger bakom vidmakthållandet av det här och, och så vidare. och Och så vidare. Och det finns alltid vidlyftigheter i form av odefinierbara storheter som spelar så stor roll. Det finns ingen historia eller ingen historiebeskrivning bakom framväxten av den situation vi har idag, med vilka personer, vilka individer, vilka händelseförlopp och så vidare. Det är bara lösryckta, lösryckta fragment. Det är bara. Det finns ingen korstabellering. någonsin. Finns inte, av någon anledning. Och Jag säger inte att alla är illvilliga, det gör jag inte. Det gör jag absolut inte på, i alternativrörelsen, men, men vad ska jag säga. Det är i alla fall helt säkert att <hör> väldigt många hade kunnat anstränga sig lite mer i de här sammanhangen. Alltså man säger, det är ju, det är ingen slump eller tillfällighet att, så att vi hamnar ofta rätt på boll eller så ofta rätt på bollen i förtid så här. Men det beror ju bara på att vi har tagit rätt utgångspunkt. Och om vi utgår ifrån vad som är fundamenta, vad som är helt ovillkorligt och obestridligt. Och så räknar vi på därifrån. Vad är syftet? Det här är syftet. Har de helt plötsligt blivit religiösa och snälla? Nej, inte där borta, så förmodligen inte här heller. Det tror vi inte på. Nu är det spel och så vidare och så vidare och så vidare. Så bygger vi oss bara vidare här. Det vill säga, vi väver vår väv som beskrivning av verkligheten i det här. Och det är ju tacksamt när det inte är några andra som gör det. Och ja, de har för mycket att förlora inför sig själva i det här. Och ja, vad ska vi säga? Det är som det är med svenskheten och sköta sig själv och skita i andra. Kulissrivningsdags i stackeltider när då Carl Bildt har då, ja, Jämförde Israels agerande vid Tempelberget med att eh, skicka in nazister i Vatikanen. Mm -hmm. Och eh, ja, vad ska man säga? Det måste finnas i Israel de som motverkar den djupa staten och, och sannolikt är det väl så här då, då att de har reagerat på det här helt enkelt, precis som de ska. Så måste det också vara. Det här handlar om kulissrivning i stackeltider alltså. Och, ja, oavsett vilk, vilket så att säga, syfte bakom, som ligger bakom deras agerande i det här så är den opinionsbildningsmässiga nettoeffekten blir densamma. När, för det första är Carl Bildt inte så dum och historielös så han kom med ett sådant uttalande, vilket han givetvis påstår direkt att han är. Då. Det kommer som en automatisk reaktion att det var dumt sagt. Det Jag väl inte sagt så där men det... Och lika givet så kommer då... Accepterar då naturligtvis inte judiska församlingens ordförande eller vad fan han är. Motsvarande då att det där var bara, det var värsta antisemitismen, alltså ren antisemitism. Och, och där har vi själva prylen, exponeringen av det här. Vad är det här för jävla konstigt begrepp egentligen också då? Och eh, ja, nu är i alla fall då Carl Bildt han är en mega-antisemit och eh, det är ju lite sådär bara för han sa sådär. Men det är också så här. Carl Bildt han är egennyttig så det räcker och blir över. Han skiter fullkomligt i det där med religioner. Och ja, helt garanterat. Han är tillräckligt strategisk för att begripa vad han skickar ut för signaler varje gång han öppnar käften. Så är det också. Dessutom är han inte så historielös att han inte känner till Vatikanens samröre med nazisterna. Det är han inte. Han vet nog fan vem Bernadine Nogara var. Det kan vi vara helt säkra på, faktiskt. Ja, så varför skulle jag kunna säga något så dumt, liksom, att det var så dåligt, och, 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 och kombinationen och av nazism och, nazism och Vatikanen? Jag menar, det var liksom samma huset i dem redan då. Och det har det alltid varit i princip. Sen telefonerna kom så har det varit kört för de här glada bloddryckarna och satanisterna och allt vad de kallas. De har ingenting alls att säga till mot underrättelsetjänstkollektivet i modern form. Sen underrättelsetjänstkollektivet slutade skicka brevduvor, vilket var ungefär vid slaget vid Waterloo. Eller sådär kanske. Ja, och det var ju fler som hade sin storhetstids ände vid det tillfället då skulle man kunna säga. I någon mån. Ja, det är väl lite tråkigt det här att att Carl Bildt får figurera i det sammanhanget. Vi gjorde ju naturligtvis en bild kring det här. Det är dagens omslagsbild. Och vi kommer tillbaka till det lite grann också. Att Carl Bildt gör sig med flit får vi helt enkelt ta för givet. Så där slafsig är han inte. Ja, då skulle han sitta otroligt pressad. Och det, vi kan inte säga så här att det inte är så. Men det verkar föga troligt helt enkelt. Varför ens kliva ut? Så då skulle han ju bara hålla käften. Var han så pressad skulle han ju koncentrera sig på det som han var stressad över. Såklart. Givetvis. Ja, Nu gör han inte det utan nu svänger han ut sig sådär också. Och, och, och liksom den värsta konflikthärden de se, i Under hundra år, på jordens yta, Mellanöstern, där väljer han att fläska i med nazist. som alltså, någon, Någonstans har ju så han, en, liksom ja, ifrån uh, kommer, han har ju vissa liksom, så opinionsbildningsmässiga talanger i, i, i sin, sin, den strategiska planeringen. Det, det har han tränat sig till, inte annat, även om han kanske inte har den största fallenheten på jorden. Men, men i alla fall så har han ju tränat på det. och Det, det kan man säga så här, att ha ett sånt stigmatiseringsbegrepp och sätta in det i en religiös kontext. Jag undrar om det kan bli känslomässiga effekter? Kan någon hamna i affektion? Eh, det glömde Carl Bildt att tänka. Eh, va? Men det gjorde han nog inte. Nej, inte alls faktiskt. Jaha, och eh, i analogi med det då kan vi säga så här, det här stacklet biter tydligen. då. På Karl Bildt och det är ju fler i det här politiska etablissemanget eller politiska adeln eller så springpojkgänget då med sådana här figurer. Och en annan sån figur det är ju Margot Wallström och hon tar ställning i genusdebatten och så att säga, ja, tycker att det där med liksom kön, vi måste ju klart för att det finns två biologiska kön. Det här andra självupplevda historien där, det, ja, jag höll på att säga det kan variera med drogintaget men, ja, lite sådär, ungefär. Och cirka. Och det här är naturligtvis lite udda när en sån som Margot Wallström går ut på det. På det här viset. Och det är ju inte så att man jublar inom RFSL och MeToo-rörelsen. Det finns ju massa människor som faktiskt tror på de här grejerna. och, och Lite grann återigen tillbaka till början. Då säger vi så här. Att, alltså Människor som har investerat hela sin livsgärning i sådana här saker. Genuspedagogik och vad det ner för någonting. Att det finns 2000 000 genus och så där. Det är inte så lätt bara att knäppa med fingrarna så byter de liksom känslogrunderna och värderingar och förstår, <laughs> oj så dumt liksom. Där vid lag är det lättare då man som, ja liksom jag till exempel, jag, kom, jag blev ju liksom lite rätt lite, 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 lite förnärmad det där med pengarna, det tycker jag var lite tråkigt det där, alltså jag var ju rätt benägen att skaffa pengar hela tiden och sådär. Och, och, och ja Man kan säga att den benägenheten föll ganska snabbt när jag kom på hur det där liksom gick till och förde med sig för effekter. Och, och liksom, vad fan ska jag göra det för? De, de ska ju ta alla pengarna ändå. Liksom. Ja, och, och, så det blir ju bara liksom hela skiten blir meningslöst Och, och förr eller senare så blir man på kant med dem. Just då att man talar om att alltså, så, ja visst så är det ju. Naturligtvis. Jag har inte varit med, inte varit med på ert slavsamarbete. Liksom. Eller er, er, er slavverksamhet. Glöm det. Låt mig vara så låter jag er vara. Så här. Men problemet är ju med det resonemanget. att Blir det tillräckligt stort så låter de inte vara. Så alltså, Så är det. Det finns inte på en karta. Då kommer de. Helt säkert. Ja. Och eh, det är ju roligt att se att Margot blir tvungen att dra till så här. Och naturligtvis. När en sån jävla fin kille som Jan är eh, Eliasson. Särskild ambassadör i Ukraina tillsammans med Carl Bildt för övrigt, en nyss nämnde. Och Göran Persson, det ska vi inte glömma. Det här handlar om ekonomi och fredsutveckling i det fallet. Men att de här gubbarna kommer nu i stridström här va. Och ska ja, lägga sig i saker just nu. Och diplomaten alltså, han har varit FNs vice generalsekreterare också. Konflikten förvärrades under Trump. Och han har svårt att se ett slut på den här konflikten med Israel, det är för att han är för dum, helt säkert. Och han kan till och med vara sanningsenlig när han ser det där och inte bara ja, vara tillsagd att vad han ska säga. Så. Och att han är för dum, det vet jag att han är för dum. Och han har ett beteende i olika sammanhang som sker utanför vad medierna kommer åt som är helt garanterat någonting som är lätt att utnyttja för den som vill sätta hållhakar på honom. Alldeles, alldeles jättesäkert är det så. Det är inte att ta mister på. Den där går att sätta ett stackel på utan någon större ansträngning om man säger. Han stacklar nästan sig själv. Han är liksom en riktig jävla slamkrypare helt enkelt. Det är Sådär. Och eh, naturligtvis kommer Jan Kennet här. Han bytte namn bara han hette Kenneth från början så blev han Jan. Och eh, ja, en speciell snubbe skulle man kunna säga. Och han ser inget slut på Israelkonflikten. Och det var igår det. Det sa väl ungefär vad det sa när det Benjamin jag gjorde vad han gjorde. Sen efter Jan Kenneth hade sagt det där så det är lite som det målar ut själv. Optiken är uppenbar. Om man tänker efter, om man ser ur olika perspektiv, om man beaktar respektive perspektiv och sekvenserna och sen sätter det här parallellt till Latina, då blir det uppenbart vad det här är för någonting. Jaha, och då kommer Marcus Oskarsson. Och, eh, ja... Rusning efter saker i Sverige följer internationell trend. Se populäraste sexledsaken globalt på Marcus Oskarssons hemsida marcus -oskarsson Sverige. Jaha, vad ska vi säga? Eh, eh, ja, eh, på tal om tusen kön. Jag vet inte. Eh, det är svårt att identifiera vad, vad man ska säga till Marcus om man ska... När man ska, ja, Det verkar konstigt alltså. Mm. Men hur som helst, vi, var väl, vi valde att vara lite, ja, ska vi säga, syrliga kanske. Det får man nog ändå anse vara det mest skeva budbärarvalet i historien. En androgyn uppenbarelse som väcker sådana moderskänslor hos män så de får ont i bröstkörtlarna och mjölkstockningen. Vänner Marcus. <laughs> oj, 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 oj. Ja. Den här elaka dockan Greta där alltså också. Det är två sådana, liksom, det är ett radapar alltså. De kan helt enkelt göra varandra sällskap på resan dit de ska. Jaha, och det är en massa saker som händer hela tiden, det märker ju alla. Och de här varianterna, de går ju globalt, det märker alla också. Sådär. Och ja, vad ska jag säga? de... Det är ju rätt stora grejer. Och vi, har, vi har sagt saker för länge, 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 sen. Som är, ja, så här kommer det bli. Men det, det, återigen, vi gör ju en bedömning av att det ska bli... Ja, nu kommer alla fatta. Det är så jag också sa förra gången också. det. Och det kommer att hända igen och igen och igen och igen och igen. De fattar inte. Så tycker man. Men i alla fall. Det här i Kina då det handlar om den här gången. Och ja, den här grundaren då av... Tiktok, ja, ägarna av Bytedance, han, han VD där, han avgår här och det här är en lång historia. Och eh, ja, man kan väl säga att det här sitter ihop ganska så mycket med Saudi bin Laden och det sitter ihop med Dominion Premier-vallösningar. Och ja, Sequoia Holdings och det är, vi har skrivit massor om det, Carlyle Capital och vilka som sitter i ledningen där och ja, det var rubriker då 2005 när Access Industries då, Carlyle Group och Investor AB säljer bredbandsbolaget till Telenor. Det här är liksom är återigen samma lilla jävla krets. Och det är, ja, det, det är liksom helt otroligt när man börjar rota i det där. Och jag föreslår att ni faktiskt engagerar er lite i det här. Det är bra att känna till. Ni behöver inte komma ihåg alla namnen, alla tiderna och allt det här. alltså. Men det här har ju pågått en stund. Och vi, vi kan säga att, och vi kan erkänna då, och, eller jag då kan erkänna att jag trodde faktiskt att om jag bara skriver om de här sakerna. Liksom, lite grann. Och Det här var ändå långt efter jag trodde att det räckte att förklara om Ivar Och trodde det skulle räcka. Så här. Men här trodde jag nog liksom, nu har jag ju liksom alla personerna här också. Här. Och de har gjort det här, det här och det här och det här. Sen händer det och det och det och det. Och det så här. Nu kommer Maja! Nej, inte den gången heller. Nej, det är en evig resa. Gör så att ni söker på Nilsen på bloggen. Alltså N-E-I-L, Niklas Erik Ludvig, Sigurd, Helge, Erik, Niklas och Nilsen alltså. Och eh, ja, och där har ni, sen har ni då Jack Ma och ni har ja Alibaba och, och, så, vidare och så vidare. Det är, eh, ja, det är inte särskilt många, det är Nasdaq-bolag det här och ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Så kan vi sam sammanfatta den saken. Det var dags för den igen då tyckte vi igår och <coughs> det är verkligen det. Det var lite för tidigt bara när vi tyckte det första gången att det här är ju nu är det klart igen. Igen igen. Ja och eh, Bidens Ja, vad ska man säga? Administration. De tycker det är ganska trovärdigt det här med att eh, ja, covid-19 kommer ur ett labb i Wuhan. Framställt av människor. Och då kan man ju säga att det är många saker som kommer i ett annat ljus. Av verkligheten alltså. Mm. Det är ju som det är. och... Eh, det går inte att ta det så fort som vi tror att det går att göra. Och, ja, vad ska jag säga, det, det är ju det är vad det är. Man får acceptera att man måste bromsa, ta mindre steg och, och så vidare. och Det gäller ju hela tiden. och Varje gång man upplever den här känslan av att hela omgivningen fattar ingenting. Så, och alla, då innebär ju det bara en sak. Man har tagit för långa steg. Man har inte fått tag i för korta steg, det är alldeles säkert. Då hade de ju börjat röra på sig. Utan man har alltså haft en, så att säga, en pedagogik som inte medgav att det blev kontakt ens. Så. Det, det är ju där man måste liksom komma över. att man, ja, Istället för att gnöla över att jag är så jävla dum i huvudet. Ger man sig in i diskussionen så får man ju liksom diskussionen tåla också. Och Sen får man ju kanske vara glad då för att man pedagogiskt sett utvecklas och lär sig att det räcker inte med att förklara om turerna kring Kryger och, och Krygerboet och de här olika bolagens uppstyckningar och fördelningar. Det, kommer, det räcker inte för att folk ska förstå det geopolitiska spelets utveckling särskilt långt om man så säger alltså. Och, och även om man jag, var rätt så här besatt av de det står någon gammal mordutredning här också som gör Kreuger och sådär, den franska och så vidare. Så här, det, alltså det hjälper inte. Du, det, man måste liksom väva en glesare väv istället. Det är så. Det duger inte att vara världsmästare på en grej liksom, det, kommer, det räcker ingenstans. Gå bort. Man måste kunna väva en Ja, grovmaskig väv och sen måste man väva den tätare, det är så det fungerar. Jaha, och Danmark tänker att de ska skapa ett deportationscenter för då utländska kriminella som ska då skickas någonstans och ja, hem då, var de anses hemmahörande. Det kan man ju tycka är lite annorlunda och möjligen är det ett tillvägagångssätt för att bromsa tillströmningen så att säga. Att det kommer ju naturligtvis bli känt på det viset och det kommer ju innebära att den djupa staten i Danmark eller om det här skulle ske i Sverige till exempel skulle få så att säga lite minskade ambitioner att ägna sig åt den här typen av hantering. Och det kan man ju säga i dagens läge kanske är önskvärt då. då. Faktiskt. Det är så att i USA så håller den här rösthistorien på att eh, gå ordentligt överstyr för alla de som tycker att Joe Biden är någon form av president. Så. Och det har gått så långt så fem countyn i eh, Oregon de kommer att eh, rösta för att lämna och istället tillhöra Idaho. Och det får man ju säga är lite udda. Det är kanske inte så önskvärt men det är ju en intressant utveckling hur som helst. Så vi kan konstatera att det kommer se illa ut för då Oregon om det blir en splittring på det. Och det innebär ju att även de demokrater som finns kvar då i Oregon och tycker att det här med valfusk är dåligt kommer att hamna i en mer tillspästad situation. Alltså. Och Det är ju någonting som man ska tänka på. Det här handlar ju om att få människor med sig i de här sammanhangen. Det gäller ju att få människor att känna sig förödmjukade inför sig själva. Inte att förödmjuka dem. Det är inte modellen. Men få människor att känna sig förödmjukade inför sig själva skapar ödmjukhet hos de människorna inför att de inte har förstått det här. Det här med att köra över och mangla på, därför är det verkligen, det är ingen höjdare med självhävdelse i de lägena. Vad var det jag sa? Det är liksom, det, det, alltså, vad var det jag sa, det tyder inte på pedagogisk genialitet. Om man säger som så. Det tyder det inte på. Det är inte heller på någon större psykologisk genialitet. Sen kan man ju hålla på med spydigheter och tramsa och så, ja, för att man inte ska bli för uttråkad själv i princip. Så kan man ju säga också, det, absolut. Det känner jag till flera svåra fall av. Ett bäst, känner jag till. Det kan man ju säga faktiskt. Det blir ju lite mer självdistans i alla fall då. Och även om när man är trött och irriterad och sådär, då är det lätt att börja peka igen. Ja, och... Eh... Ja, Kamala Harris där. Det är ju... Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag tyckte ändå hon såg snäll ut. Ja, men jag tyckte Margot såg snäll ut också en gång så där. Ja, och det är väl en förutsättning. Det går ju inte annars. Alltså, kan ju inte ha liksom... Ja, en gubbe som ska se snäll ut och så ser ut som Sigge liksom. Jag menar det, det fanns ju liksom stereoty stereotyper, alltså, ja, dåliga människotyper alltså, Det utseendet så. Och det kan man väl säga så, alltså, men jag tyckte Kamala Harris såg snäll ut och så tycker hon ser snäll ut fortfarande. Men ja, ja, hon har väl fingrat lite på det här med att hålla på med fonder då och där har man då gömt undan sina boenden då i de här sammanhangen. Och de här i, då i stiftelser då och Guess what liksom. Ja, och det var väl lite sådär förärligt och det skulle väl inte kanske hållas för helt otroligt att man visste det från annat håll. Och nu tar man fram det. Nu är det dags för det. Okej. Ja. Nu menar någon på allvar att när Donald Trump upptäckte att Kamala Harris, givet då att han inte har riggat hela skiten med Kamala Harris och Joe Biden i den meningen. Oh. Så var inte det första han gjorde att sätta en rad olika gubbar på att ta reda på alla ekonomiska förehavanden i de här sammanhangen. Det var inte något sånt. Han kom inte på det. Och inte en enda strategisk rådgivare som han hade telefonnumret till kom på det heller. Fantastiskt. Fantastiskt. Visserligen har hon ju då ett rykte så att säga som kanske, ja, som Anita Sten eller lär, lär, som Anita Sten hade en gång på på när hon var kopplad till det. Hon kallades för skinnsoffa för den hade alla legat i, saster och Elaka tunger. Jag antar att det var mest kärringar som sa det. Ja, och mm. <laughs> De var det också. För... Ja, ja, det gick ju som det gick för det. Och eh, ja, i eh, England så... EU-kommissionen, så kommer man att bötfälla UBS, det är alltså warburg UBS Varborg och eh, Unicredit och Nomura, på en massa pengar för att ha deltagit i en kartell då och det handlar om att ha handlat med obligationer och det är klart att det är riggat det här och eh, varför man ska fastställa det nu i EU på det viset det har naturligtvis ett syfte och det är liksom inte så att allting stannar i med det här utan det är en del i ett vidare förlopp framgent som ska leda till någonting på slutet. Så. Och eh, vad kan man säga UBS Varburg om vi drar åt andra hållet istället då? Vi säger Varburgbanken, vi säger 1938. Vi säger sidan 194 till 197 i statsoffentliga utredningar 1990 20. Och så kan vi börja gissa med utgångspunkt från vad som står där. Vad kan det här möjligen ha att göra med? Och eh, vi kan lägga in en liten, brask, eller, en, en liten hint också, Annika Falkengren. Sådär. Vi tror att de finns inom ramen för samma ekvationssystem om vi säger som så. Ja, och Tyska lagstiftare de eh, skränar om att de vill ha kontraaktioner eller kontrasanktioner mot USA gällande Nord Stream 2. Och Det är naturligtvis stämningshöjare av rang. Naturligtvis för det transatlantiska samarbetet. Det är ju klart alltså. Atlantpakten, den blir stabi mer stabil av det här. Att de sidorna sanktionerar varandra. Det, det måste ju vara bra. Faktiskt. Mm. Eller, ja, det var ju det där med de där tre större betingelserna som vi har framhärdat i måste komma. Och eh, NATO är alltså en av de delarna. Och, ja, <håll> <håll> Ja, vilka de andra två är tror jag ni minns faktiskt. Ja, och eh, vi fick få ju olika mess här varje dag och sådär. En del är ju riktigt roliga och eh, vi delade upp en sån här liten bild på en svenskjävel då i vanlig ordning och den här bilden är på en Hermann Scott, en begåvad svensk mekaniker som var Nikola Teslas assistent mellan 1912 och 1914. Spännande tid för övrigt geopolitiskt och speciellt när det gäller framväxten av det militärindustriella komplexet och underrättelsetjänstkollektivet i de här sammanhangen. Helt säkert, helt jävla. Och i det så den tiden bomb bombsäkert. Ja, och vi ja, så säger väl bara så här att Ericsson Nikola Tesla är det kroatiska dotterbolaget till den svenska telekommunikationsutrustningstillverkaren Ericsson. Företaget är uppkallat efter uppfinnaren Nikola Tesla och är den största specialiserade leverantören av moderna telekommunikationsprodukter, lösningar och tjänster i Central och Östeuropa. Ja, egentligen behöver man ju inte säga så mycket mer, alltså, man fattar vad resten är för någonting. Och man kan säga så här, hur mycket de fattar om avlyssning, de som pratar i telefon vid den här tiden, det är nog lätt överskattat. Det finns i alla fall en risk. Vi kan förnimma att det kan finnas en risk i alla fall. Och ja, vad ska vi säga? är det gamla vanliga. Och är det någon som för övrigt tror att ett företag som har en ganska så utvecklad fäbless för immaterialrättsliga frågor, alltså patent och sådana grejer, licenser. Är det någon som på allvar tror att de skulle döpa det här bolaget. Ja, uh -huh. det största specialiserade leverantören av moderna telekommunikationsprodukter i central och östeuropa. Uh -huh. De skulle döpa det till Tesla utan att ha namnet, patentet på det. Bara uh -huh. De ta risken för att någon annan hade det. Eller är det uppe? Kanske någon kan ta det? Det kanske någon kan. Det är fritt. Eller? Med det sagt så på tal om att infiltrera då det här gänget på något sätt. Ja, ni förstår vad jag menar. Men Elon är rolig, måste vi ju säga. Vi garvar ju faktiskt rätt ofta åt hans små förehavanden. Han gör ju faktiskt rätt kul alltså. Kulprylar. Jaha, och här hemma så drar man en lite märklig pryl faktiskt. Det får vi nog säga att vi tycker att det här är. Och, eller, märklig ska jag inte säga egentligen i den meningen, men det, det man kan säga i alla fall, det är ju att vi hade ju en gång en sån här företagsdoktor i det här landet och man försökte då göra nära nog naturvetenskap av det här med ekonomi. Ja, och då försökte man sig med den här Kurt Nicolin och ja, vad ska man säga? Han Ja, svenska jetmotorns fader, år Mångårig Wallenberg direktör och VD för ABBs föregångare ASEA under 61 till 1976. Ja, sådär. Det var en fantastisk människa enligt historieböckerna och ja, det må ju vara som det var med den saken. Och Nu har i alla fall Jakob Wallenberg då tilldelats det här Kurt Nikolaj priset och det är ju någonting som är lite udda skulle jag vilja påstå faktiskt. Och det här är lite udda ur flera perspektiv faktiskt. Och ett perspektiv som är lite udda, det är att det minns när Jacob Wallenberg gavs en utmärkelse för en tid sedan. Och det var den franska hederslegionen. Och det var en är av, av tack och avskedsföreställning i rummet vid det där tillfället. Och det fanns på Twitter och sådär och vi delade den där några gånger. Och eh, lite udda, sådär. Och nog skulle man kunna säga att eh, ja, tack för välförrättat arbete i det här. Men nu är det slut. Och sen vad väl innebär för någonting, det är ju naturligtvis en ytterligare fråga att beakta. Och eh, ja, vad ska vi säga? Det är... Man kan egentligen säga så här, så kommenterar Jocko Wallenberg Priset. Kurt Nicolin var en av Sveriges absolut främsta och tongivande företagsledare under en lång period. Över hans stora insatser som företagsledare var han också mycket engagerad i att förbättra svenskt näringslivsklimat och en stark företrädare för frihandel. Därför är jag mycket stolt och hedrad över att ta emot Nicolinpriset. I dagens läge när näringslivet står inför stora omvandlingar både i Sverige och internationellt är det viktigt att företagsledare både enskilt och genom sammanhållande organisationer som Svenskt Näringsliv fortsätter att dela med sig av sina perspektiv för att stärka Sveriges konkurrenskraft. Och eh, det som man från stiftelsens sida då har, eh, därför han har fått det här priset och det är Jacob Wallenberg har under lång tid haft en avgörande roll som en engagerad röst för företagsamheten i Sverige. Ja, det kan man ju säga faktiskt, det var ju faktiskt inte någonting att säga om den här saken. Det är ju helt sant alltså, det finns inte ett ord där som är osant. Eh, ja, och särskilt vissa företag också. Mm. Han har genom sin tydlighet i den saken alltså bidragit till att slå fast hur viktigt det är för oss alla att svenska företag, stora som små, har konkurrenskraftiga villkor och att världshandeln är fri och att marknadsekonomin är avgörande för vårt välstånd. Se där, det är lite mer svajande kanske. så. Här. Och sen kommer då, vi vill särskilt lyfta fram viljan och orken att stå upp för det rätt. Min san, Även när det är obekvämt, minsann, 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 ja. Att hålla stadig kurs oavsett vindriktning och att göra det för det breda näringslivets bästa. Ja, vad ska man säga? <laughs> ja, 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 ja. Vi kan väl runda av med att eh, intressanta människor som har fått det här, 2016 Antonia Axelsson Jonsson till exempel, 2013, tyvärr, tycker jag, Tove Livendal Det var faktiskt inte så roligt. Hon var ju på Bilderberg 2014 sen, var det inte mycket bättre av det precis. PJ Anders Linder, ett jävla ägg, så det kunde man väl tänka sig. Och Roland Fagerfjäll har jag väl tyckt vid något tillfälle har skrivit någonting förtjänstfullt. Sedermera skulle jag säga att jag har reviderat min uppfattning rätt dramatiskt och sen har vi då naturligtvis 2006 Johan Norberg, ganska namnlik mig då och eh, vi ska vi säga så här, ett sånt jävla stolpskott. Jag har haft oändliga diskussioner med honom och det här är en riktig jävla sneseglare. Så alltså, jag fattar varför han får utrymme i medierna eller fick då. Efter han som jag ska inte säga att jag jagade honom och gjorde bort honom hela tiden, men vid fler tillfällen än ett så gjorde jag faktiskt det. Och eh, ja, det är väl som det är helt enkelt. För att koppla över på det här med energi, vi var inne på ABB där då och eh, Kurt Nicolai så kan vi väl säga att eh, nytt fynd i fallet med försvunna Ann, Ann elisabeth Hagen. Hagen är alltså den största privata energioperatören, eller kraftförsörjningsoperatören i Norge. Han har en ganska så god access till svenska kraftnäten i och med det eftersom det rör sig energi genom de här ledningarna och det här nätet måste vara balanserat. Och eh, naturligtvis är det väldigt praktiskt för en amerikansk underrättelsetjänst som vill så att säga, ta kontroll över kraftförsörjningen i till exempel Sverige. Och det är klart att det finns vissa nådpunkter som är mer centrala än andra. En av nådpunkterna så det här till exempel skulle kunna vara de kraftverk som svarar för kraftförsörjningen till Mellansverige. Om man i förekommande fall kanske till och med har ja, närmaste rak lina. Då. Sådär. Och det finns en sån här linjekarta om man kan titta på om man, ser, om man hittar några intressanta grejer där. Och, och det behöver man inte vara någon jävla kartograf för att hitta. Det kan man säga. Man kan ju börja i bakändan och behöver inte börja leta upp till. Du kan börja nere istället. Börja i till och se vi vilka... var kommer de här någonstans ifrån. Då... Tipset är att börja leta att det ska gå norrut alltså. Det är en bra grej alltså. Mm. Det kraftverken vi ligger mer norrut än söderut. Ifrån Eskilstuna. Alltså. Ja. Ett bra tips alltså. Ja, inte så... Man får ingen detektivpris för det alltså. Jaha och eh... Ja, det är tråkigt när, eller roligt är det ju naturligtvis, som vi sa från början då med att det här, att det här med solen har effektiv, eller effekt då på klimatet på jorden. Och det hävdar då Facebooks faktagranskare att så är det inte alls, det är fel. Låg solaktivitet har ing liten effekt på jordens klimat. Ja, då så. Så ingen sol... Alltså aktivitet alls, det innebär att klimatet är som det alltid är då. Ja, ja vad, vet vi? vad vet vi? Vi får väl tro på Facebook och det kan man väl säga så här, när det där börjar bli uppenbart för allt fler vad det här är. Ja, och så vidare. Då kommer de att känna sig rätt så illa till mods, helt enkelt. De kommer att tycka att nu är det inte lika roligt som det var faktiskt. Och eh, de kommer att känna en viss hopplöshet i det här. Så, det är bara så alltså. Det är en viss förödmjukelse i att behöva ta till sådana argument och säga att nej men solens aktivitet påverkar inte klimatet. Men då fine alltså. Vi fattar inte ens varför det blir kallare på nätterna. Det är, I så fall. Men, som sagt. Jaha, vapenvila mellan Israel och Hamas kommer då. Och det var väl en tråkig historia för herr Eliasson, Jan Kennet i förnamn. Det blev lite snett där, men det var väl så att säga stacklat som det var, helt enkelt. Och eh, trist historia, faktiskt. Godkänt av israeliska regeringen alltså. Jaha. Ja, som sagt, det för med sig en massa saker, det gör det ju. Och eh, på tal om klimatet kan vi säga så här att ett gigantiskt isberg har bildats ovanför Antarktis. Det är det i den här säsongen största isberget och hittills. Men eh, ja, och där har man då från SVTs sida i artikeln, har man så där går man igenom massa olika saker i det här. Och, och, ja, att vattenytan inte höjs av det då till exempel när isen smälter och så. Utan det höjs bara lite grann kanske om is som ligger på land rinner ner i vattnet. Men det är ju högst marginellt och det här är ju så att säga en lite udda variant för att vara från SVT. Och ja, vad säger Greta och så vidare. Mm. Och Det är så att det är en hel räcka med sådana här. Och ja, vi har lagt upp den där med att det här med maskerna i bilen. Det tycker vi är jättefint det här med svetsvisiret och allt det här skiten. Gärna dubbla också ska man ha masker alltså. Ja, och kanske dubbla svetsvisir också, vem vet? Ja, och nu har man då börjat med utomhussäkerhetsbältet som alla kan gå omkring med istället. Så det, det ser ut som ett koppel. Ett militärt eller polisiärt koppel. Och eh, Greta, hon folkbildar så gott hon kan och gör sig själv till åtlöje i det här. Och det måste finnas några som gör liksom att inte det här välter på en gång för då blir det, då blir det för mycket. Det här måste bromsas också så att säga. Det måste finnas en bromsbåt till den stora båten alltså. Bakom. Sådär. Och det är Lilla Greta, heter den boxerbåten hon bromsar så att folk ska fortfarande vara lite tröga. Så det är inte bara hjälper du för Då vet vi inte var det här hamnar riktigt sådär. Det är tanken bakom det då. Och den norska klimatpsykologen säger till Greta att du ska fokusera på lösningarna, inte på förstörelsen. Och återigen, det här handlar ju om folkbildning nu. Och nu är det bråttom tydligen då, eftersom man matar på som, ja, besinningslöst från de ägardirektivstyrda medierna här, eller SVT i det här fallet. Det är ju inte alls något litet alltså. Och det är, så påverkar olika klimatförändringar varandra, det blir en dominoeffekt, säger man då, eller säger en expert alltså där. Och ja, Som sagt, nu är det bråttom och många kommer se ut som kompletta idioter, naturligtvis. Och eh, grunderna till det här det har vi väl gått igenom M miljon gånger eller sådär kanske. Och eh, ja, vi eh, har kommit, kommit överens inom EU då, eller EU har kommit överens om digitala covid-19-certifikat. Alla vet att det finns liksom en juridisk grund för det som är fullkomligt obefintlig. Det är diskriminering hur säkert som helst. Och, det här måste så att säga folk börja förstå. i Det här. Det måste finnas en rättslig grund för sånt här. och Det här med att enskilda företag eller enskilda vintermaximeringsintressen står för vaccinering och tillverkningen av det här vaccinet som man ska använda. Då. Det, ja, det Ägandet och kontrollen över det, det sköts av samma det kontrolleras av samma intresse som kontrollerar företag som ska vaccinera sina anställda. Det här måste liksom folk börja förstå att det kanske inte är där jättebra. Och när det här sker, nu alltså, då får Jakob Wallenberg Kurtnick och alltså, Vad säger det? Alltså, normalt sett i den bästa av världar eller, en, en, i, i, eller inte i den sämsta av världar ska vi väl säga så här då. Istället är mera rätt. Då, då kan man ju säga så här att då hade det ju bara skrikits rakt ut. Men i helvete det är ju jävla Astra och det är Scania. Ja men då? ska de tjäna stålar på det här då liksom? Och, och Ja, visst. Och utnämningen säger vad det säger. Ja, det är för företagen. Vinsten alltså. Mm. Ja, men då så. Alltså, var fint. Jättebra liksom. Och det är säkert jättebra Eller nej. Nej, det är det inte. Det är helt jävla värdelöst. Och ingenting annat. Ingenting annat. Jaha. Och sen har ju visserligen då familjen Wallenberg stackel på sig också, det ska vi inte tro något annat om sen. Tegnell om minskade smittan, det verkar gå fortare än vi trodde. Ja, det tror väl fan det. Ja, och som sagt, Tegnell han sjunger nog inte sina egna texter om vi säger som så. Jaha, det är när inte ens bankernas makt räcker till, då är det illa på riktigt. Tycker Conny om att en analys, inte ens bankerna räknar med att deras makt räcker för att rädda klimatet. Ja, om bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken och eh, ja, och inte ens bankernas makt räcker till, då är det illa på riktigt. Ja, och eh, det är väl möjligtvis så att eh, de påverkar inte heller klimatet i någon större utsträckning. Klimatet blir vad det blir oavsett vad någon gör eller inte gör. Så däremot miljöförstöringen är ju en lite annan fråga, men det här med att påverka klimatet, det är ju som sagt någon som har uppfunnit det då. Och eh, vad ska vi säga? Den här Anselus Montagne då, det är ju då Carl Henrik Svanberg. Och ja, nu har Blackrock då, som tidigare sa nej till Svanberg, som ordförande här. Då, han, de, ja Det är ju lite sådär speciellt får man säga. Han, ja, här i Sverige skulle man kunna beskriva som en yrvaken uppståndelse när Blackrock röstar nej till omval av volvo styrelseordförande Carl-Henrik Svanberg på stämman förra året. Blackrock motiverar med att de håller Carl-Henrik Svanberg ansvarig för brister när det gäller redovisningen av klimatriskerna. Och det kan man ju säga. Carl Henrik, han är naturligtvis vad han är. Han är ju en sån riktig, ja ska vi säga, anställd hos ja, Investor. På det viset, det är ju inget snack om. Så. Och eh, Han har ju till och med varit anställd för Investor när han har varit chef för BNP. Så. Och han lånade Vita husets gräsmatta för att hålla lite tal till the little people. Och så vidare. Och eh, bara det. Det kan inte vem som helst ringa och säga att man vill ha gräsmattan därför att man lite tal. Det duger inte. måste man ha lite influens liksom. Och eh, ja, i år sa man ja då och eh, då ger man då samtidigt återigen Jacob Wallenberg det här det kurt här priset Och eh, ja, vad ska man säga? Man får faktiskt klara av att se mönstret i det här nu. Tänka till lite. Det är inte så att eh, Jacob Wallenberg och Karl-Henrik Svanberg eller Ja, Svanbergs, Ancylos, svan montagne berg då. Han hade, han hade för en Svan 65 som hette det också. Så där. Extra piffigt. Då, den här liran är en, ja, vad han är då, det är en imponerande typ helt enkelt. Väldigt. En muppjävel jag jag det är. I eh, USA så är det ju mycket snack om den här JFK Junior alltså. Det är ju mycket så. Och eh, ja, Sidney Powells telegramkanal då har då lagt fram något meddelande från Qanon. Och eh, ja, under bilden står det Here He Is John F Kennedy. Ja, det må ju vara som det är med den saken. Vi är väl lite mer inne på att kanske då när 1.07 Juan och Seven har med saken att göra också då. Men i alla fall, det är lite komiskt med det här bildvalet. För det är ju faktiskt ganska likt då om man tittar på när liraren som spelar James Bond senast eller före den här sista som har dykt upp då. Och eh, ja, vad får man tänka på? Så mycket vet jag i alla fall att eh, i många sådana här sammanhang så finns det tjänster inblandade. Så är det och därför tycker vi att det där var lite komiskt. Därför skrev vi är det 1.07 med anspelning på 0.07 möjligen då. Men ja, det får en vara se man är eller inte. Och eh, ja, skulderna växer med räntan till slut. Så är det ju naturligtvis när alla pengar går åt till att betala räntekostnader. Då är det ju så. Faktiskt. Och, eh, och vad ska man säga? <laughs> massiv massiv eh, konkursvåg hotar. Då ska miljarder betalas tillbaka i de här stödåtgärderna för covidiotin. Ja, det är, vi snackar ju här, nu har vi inte, liksom inte åratal kvar innan det här börjar, så att säga. det börjar bli liksom mycket stora saker som måste hända också. Det går inte att skjuta på det längre för då faller trovärdigheten i alla fall för systemet. Så det, det får man tänka till på här också nu. Jaha, och eh, Gängtopparna grips, polisen skriver att vi har snaran om halsen på dem här om man har världens insikt och det är det ena med det sjunde och vi ställer oss väl lite frågan då kanske eh, om det möjligen kan vara så att den här tekniska utvecklingsnivån i samhället har faktiskt funnits en stund tidigare och vi har ju sagt det återkommande här nu flera gånger att det här handlar ju liksom och vi tog ju exemplet här med det här telefonen från 1963, eller biltelefonen då. Och, och, ja, tog ju, och så tog vi exemplet med när det gäller så här olika teknologier, så är det första man gör det är att då, ja, vad ska vi säga, förse då intressen, då, eller det djupa statsintressen intressen då, som är då, håller på med riktig underground-verksamhet, eller vad vi kalla det för då, Fast det är hårdare kopplat till den djupa staten och med den här teknologin för att alltså kunna effektuera olika saker. Då. Och, och sen går det här ut militärt sen då. Och sen i tredje hand då så går teknologin ut till allmänheten och gemene man. Och möjligen är det väl så här skulle vi vilja påstå då, att avlyssningen har ju faktiskt kunnat pågå rätt så länge. I vart fall sedan 90-talet, i, i typ 30 år eller 25 år eller sådär. Ja. och Möjligen är det väl så här att man har kunnat hålla koll på dem hela tiden. Och Anledningen till att det har fortgått det har varit att jag har skett med den djupa statens goda minne för att kunna upprätthålla de här olika marknaderna som man är beroende av själva för olika obskyr finansiering och så vidare. Så där. För att inte behöva skita ner sig själva. Så, så här, Behöver man en massa mellanled i det här då? Och ja, vad ska man säga? Det är ju som det är. Kort sagt. Men Jakob Wallenberg fick kurt priset En passant, liksom. LKAB vaccinerar malmfältsborna och hjälper till i Kiruna och Gällivare. Det är väl schysst ändå, alltså. Och då kan man väl säga så här, då man kanske tycker man vill göra en markering mot, så att säga, de områdena eller de människorna i de områdena. De kanske behöver ett rikt, en riktig stämpel i passet, liksom. Inte så smart alltså. Sådär. Men det får vi som sagt se om girigheten är det som har präglat det här utvecklingsförloppet mest eller mer än annars. Och i USA så säger en för detta chef för ja, <laughs> U ja, ja Pentagons UFO-jakt ja, <laughs> att det finns alltså exotiskt material som behöver undersökas. Och eh, ja, vad ska vi säga? Det enklaste jag vill att säga är så här, har de möjligen slängts pengar på skit till det militärindustriella komplexet då? När det militärindustriella komplexet egentligen har haft tillgång till en teknologi som är vida överlägsen det här som allmänheten och länderna har betalat för. Kan det vara så? Det kan man nog utgå ifrån att det är faktiskt. Faktiskt. Och ja, precis som vi beskrev nyss alltså. De har den här teknologin redan. Och när de, de här ufo-grejerna är så. Ja, det är sån teknologi som de har haft länge. Så är det. Och någon undrar vad den här Tesla-gubben hade med saken att göra. Så kan det ju vara så att det fanns en massa patent där. Och... Eh, någon la och Barber på namnet i alla fall. Det tog det var uppenbart. Eller? Det kan man tycka. Ja. Jaha, vad heter det? Som sagt, vem kontrollerar varumärket? Ericsson, Tesla. Vem är det? Vem kan det vara? Ja, och Netanyahu, han tycker alltså att det är fred nu då. Och det är ju bra. Och då kan man ju säga att när han säger det då, då vet man att då ska det hända någonting. Och det som skulle hända det hände ju ganska på en gång sen då. Och eh, ja, det kan vi väl säga först och sist att eh, Joe Biden hade en roll i det. Och eh, Ted Cruz han eh, tycker att det här med lbqth gubbar, det och så, de här äh, regnbågssoldaterna, det är väl lite sådär då helt enkelt. Och det tycker väl den amerikanska befolkningen också numera. I en allt mer växande omfattning till och med. Och Vi har ju något helt annat här hemma. Vi har ju Mitomustan där. Vi ja, kan ta bort ett SLGT kanske med det. Så. Och ja, så har vi ju KA-flygargossen där. Pride ÖB. Och ja, då får väl Jakob Wallenberg då kommendera rättning i leden då på våra egna. Vår egen här då, då. Ja, vad ska man säga. Fantastiskt. Och eh, vi har väl ja, lite svårt att säga att det här i USA. Det är ju återigen. De har haft svaret hela tiden. De har bara behövt nu skapa optiken. Och det är vad man håller på med. Och eh, hullingarna ska fästa ordentligt här nu i det här. De ska fastna ordentligt. Och många behöver skedmatas med färdiga svar. Det går inte annars. Då, då får man ha lite satanism och sådana här grejer. Alltså. Man får ta lite sagor, sagoexempel. Så på det viset. Eller som Åsa-Nisse förtjänstfullt en gång uttryckte sig om den egna riksbanksdirektionen Förmågan till höjd på det abstrakta tänkandet är mycket lättöverskattad. Ja, det kan man säga faktiskt. Och Nisse, han förstår det där. Och det är ju lite tråkigt. I, på temat Wallenberg, som vi sällan berör, så... Det är bara för att ingen annan gör det, så får vi göra det dubbelt så mycket. Det är lite segt kanske, men ja, i alla fall så säger man så här då från andra ägares sida i, ja, eller rätt att kan säga så här, grundgrejen i det här sobi företaget är väl så här att eh, alla borde fatta det här nu. Alltså, och det är ju så här också, att en ägare går bakom ryggen på andra ägare i ett bolag. Det, är ju som inte, det händer ju inte på hela jorden någon gång. Då, så, och, ja, det har aldrig hänt någon gång. I, och, inte i Sverige i alla fall. Ja, och, eh, ja. och det är ju det, enskild nytta vad det är då. Det, det blir ju som det blir. Alltså, De Ägarna käkar upp varandra och de kan såklart. Alltså. Ja, och då skulle man kunna säga när det gäller det här bolaget och som man en väldigt välbetald vd då så säger man så här. Det är bara en ägare som bestämmer här, säger en ägarrepresentant som det jag har talat med. Och ni kan ju gissa vem det är alltså. Det är ju inte så mycket att diskutera om och det är lite roligt. Det här är ett läkemedelsföretag då som håller på och vad ja, har det här med någonting att göra egentligen? Ja, det kommer att visa sig helt säkert. Det kan vara en massa olika saker, men det är samma tema alltid. Och frågor som man inte vill svara på är i vilken utsträckning följer Sobi dagsläget bolags långsiktiga strategi i din mening? Sobi har det senaste året varit drabbade av motgångar i form av vikande försäljning och med SIT-studien om dop Telets exvis vad innebär sådana motgångar för bolaget? De senaste två åren har räknat från dagens datum att Sobi-aktien sjunkit med 15 och det senaste åren med 25 På vilket sätt arbetar Sobis ledning mer konkret för att försvara aktien och ägarnas intressen? Och hur, lycka, hur väl lyckas ni tycker du? Ja det är ju, och trots en blek kursutveckling 2019 och 2020 så har Gide Olkers fått en kontantbonus på över 8 miljoner per år. Därutöver aktier värda över 12 miljoner per år. Hur motiveras bonuserna för VD, VD Olkers där Olkers Ja, och det, det kan man ju säga så här att det måste ju vara någonting. Varför är Investor så angelägna? Vad gör Olkers och de andra inte vet om andra och Det är vad det handlar om då. Så. och det lär vi. Att se mer av då. Alldeles, alldeles säkert. Och att det inte har att göra med den geopolitiska utvecklingen, det kan vi bara glömma. Helt säkert är det så. Det ska vi inte glömma med andra ord. Och därför tar man upp det här i medierna nu, för vi inte ska glömma det också, så det är bara så. Och som sagt, Carl Bildt, han är då en antisemit och, ja, Folk kommer väl tänka efter, vad är det där egentligen för någonting? Och eh, vi använder den här som omslagsbild i dag. Och vi får väl se vad YouTube säger om det här klippet, om det är alldeles för jävla dumt. Så de vill inte ha det. Joe Biden hade, ja, om spelet före vapenvilan, hade sex samtal. Var det nu satt något ja, bindestreck där eller inte? Så många tycker det kanske gjorde, inte. Och eh, ja, vad ska man säga? Då vill det väl till att inte ja, Benjamin Netanyahu säger någonting om den saken som inte rimmar med vad Joe Biden sa och så vidare. Det kan vi väl tänka oss att det kanske möjligen gör och det är kanske inte riktigt samma sak. och ja det var väl lite dumt kanske att säga där. Det hade han inte behövt säga överhuvudtaget. Att han hade sex telefonsamtal. Varför ska han säga det för egentligen? Ja, alla demokrater måste vara överlyckliga för där fick ju Israel någonting att säga till om på riktigt då. De är alltså inte alls så glada över det. Och ja, vi har väl dragit en sväng om att man vill avfinansiera BBC tidigare. Och BBC är ju någonting som håller på i England då till exempel. Och ja, det är ju någonting som sorterar under något som heter Redbee Media. Och Redbee Media, tidigare Ericsson Broadcast and Media Services, EBMS, internationellt sändnings och medietjänstföretag och den största accessleverantören i Europa. Redbee har sitt huvudkontor i London. England med kontor i Glasgow, Cardiff, Media City, UK i Salford och Newcastle, Upon Tyne. Och internationella kontor i Australien, Frankrike, Spanien, Tyskland, Finland, Nederländerna, Sverige, Frankrike, Kanada, USA och Abu Dhabi. Och 2500 anställda över hela världen på åtta mediehubbar och distribuerar över 2,7 miljoner timmar program varje år över hela världen. Det är ett helägt dotterbolag till Ericsson och där ingår då BBC och så vidare. Och alla andra, höll jag på att säga, men många. Och det här är lite värt att notera. Det är mycket BBC där. där Och vi har tagit upp det ett gäng gånger i det här. Och nu kommer det upp att den här intervjun som BBC gjorde med prinsessan Diana, det var lömskt och lurigt gjort det här. och Ja, man kommer från engelskt håll då med idéer om att när vi borde avfinansiera BBC, men vi tror att det här skälet till avfinansieringen är det vi just räknade upp alltså, på så vis. De bestämmer ju liksom ingenting själva över det där, längre, alltså, har aldrig gjort. Det är någon annan som bestämmer alltså. Och det är någon annan som har sändningsmonopolet. Och ja, då är man ju sådär lagom uppkäftig om man heter BBC helt enkelt. Det är som vanligt med internet till exempel. Det är de här licensavgifterna som alla måste betala. Och ja, i USA, så i New York så blir det brandbomber och grejer nu när det är fred naturligtvis. Och det visar ju att var sitter de här ja betalda oppositionerna till delar då så att säga. Ur ett opinionsbildningsperspektiv. ja där ryker de ihop nu. ja, Det är den djupa statens metoder och kontroll. Det är så det är och så har det varit och så ska det inte förbli. Faktiskt, det är själva tanken. Och en annan intressant grej det är att man i Argentina efter Maradonas död då, så är sju personer åtalade och det här är väldigt speciellt tycker vi då. Så Möjligtvis har han väl saker att säga om Lennart Joh Johansson, den fine eller, ja, ledarlegenden. Och eh, Han var ju den enda i hela Fifa där, som inte var korrumperad i Uefa-sammanhang. Alltså, det var den, enda, han var den enda, moraliska, det enda moraliska föredömet som fanns. Och, och Det är ju särskilt anmärkningsvärt med avseende på att han kom från Sverige. Då, nej, det är ju tvärtom. Alltså det, är ju, det är ju helt naturligt eftersom man kommer från Sverige där man inte har någon korruption. och Det är liksom inte det man pysslar med Så, som här standardmetod. är det ju inte. Och ja, Vi får väl se vad som kommer ur de utredningarna och ut åtalen. Men vi har svårt att se med avseende på att de var så förtjusta i varandra de där två. Att det inte skulle ha någon bör bäring. Då. Argentina som sådan är naturligtvis ett sådant land som definitivt Diego Maradona har synpunkter på. I, ur sådär, socioekonomiskt perspektiv, det är helt säkert. Och Argentina i det geopolitiska perspektivet är någonting som inte saknar svenska inslag och svenska influenser i form av företag. Vilka företag det är, det kanske Jakob Wallenberg kan svara på. Han har ju fått Kurt Nicolin-priset, så han borde väl veta i de sammanhangen. Och, men det är naturligtvis tacksamma, argentinarna tacksamma för. För de hade nämligen inte kunnat få det ett dugg bättre på något annat vis än att den utveckling som har varit, hade varit. Alltså det, det hade aldrig kunnat bli bättre. Top notch helt enkelt. Och ja, jag vet inte. Kristina Kirchner kanske har något att säga också. Det är ju möjligt. Biden och hans livvakt Kamala Harris höll en presskonferens. Och det var 799 stycken personer som tittade på den. Det var ju ganska mycket. Och då ska man alltså tänka på att Joe Biden fick alltså 81 miljoner röster. Och 799 tittade. Eller 799 tittade. Det var ju rätt mycket alltså tycker jag. Faktiskt. Jaha. Och eh, vad ska vi säga? Vad händer om det har, visar sig ha varit valfusk? Ja, det blir väldigt konstigt, säger Donald Trump. Då har vi en president, eller president, som har förlorat valet. Och det är väl det som står för dörren de närmsta veckorna. Och det är ju små saker. Och då är det bråttom här hemma att kratta den opinionsbildningsmässiga manegen. Vår insats är milt uttryckt viktig i det här och det är extra tacksamt om ni verkligen lägger ner den energi ni har möjlighet att lägga ner på det här. Att se till att människor följer de här klippen, se till att folk prenumererar på Youtube-kanalen, följ Facebook-sidor, bidra gärna på Swish och Patreon, fördjupa er på karlnorberg.se och följ telegramtjänster och så vidare. Och med det, kära vänner, så får vi önska varandra en trevlig helg och sen så återkommer vi på måndag om inte det blir stor dramatik under helgen och vilket vi inte kan utesluta. Det kommer bara närmare och närmare den dagen då det inte blir någon ledig dag alls. Och det är inte ledig, alltså Det tar en stund att sammanställa de här grejerna ändå, så det, det, är inte det, att, det, det är inte ledigt ändå, men ändå då, då är det mindre ledigt skulle vi kunna säga. Ja, men å andra blir det mer Free willing då, så det är okej. Okay. Men eh, som sagt, trevlig helg så hörs vi på måndag.